Tjena folket och välkomna till en sprillans ny video här på min lilla medelstora kanal. Idag ska vi baka pepparkakor och det blir liksom de här bockarna, det blir jätterna, det blir grisarna, det blir gummorna, gubbarna och hjärtan och nej, det blir det såklart inte för idag. Ska vi göra pepparkakor som ser ut som riktiga CSGO-knivar. Och det finns en speciell sak med de här. De här två på ytterkanterna blir helt liksom platta så. Det blir liksom inget fancy av det. Men. M9 här ser ni. Kommer jag göra i en tredimensionell grej. Och kommer använda mig av ett riktigt M9-handtag. Som jag helt enkelt kommer köra i pepparkaks... konstellationen i. Vad tror ni? Kommer det att bli awesome? Kommer det bli dåligt? Tumma upp den här videon för lite lycka till Daniel. Klapp på axeln. Hej och hova. Jag tror det kan bli awesome! Men innan vi går vidare den här videon så vill jag passa på att säga att den här videon är i samarbete med Asus. Ett av mina favoritmärken när det gäller gaming gear och gaming överhuvudtaget. Och nu en av mina favoriter när det gäller telefoner. För att i den här videon kommer jag använda mig av deras telefon Zenfone 4. Och det är den som kommer rekorda hela den här videon. Så allting ni ser idag är genom linsen på en Zenfone 4. Och förutom att den filmar sjukt snygga videos så tycker jag att den är riktigt stilren och tar läckra bilder. Här är en bild på min kub till exempel som ni ser. Jag tycker det är snyggt när det blir liksom suddigt i bakgrunden och så blir det skarpt framför. Här har vi ju min mikrofon som jag använder när jag är vid datorn. Det är också från Asus, konstigt nog. Och man tror ju att den inte kan gå närmare än så här. Men det kan den. Ta-da! Hur awesome inte det? Så funny story då. Det här är ju mallar som jag har fått skriva ut och liksom klippa ur och hålla på lite sådär. Jag har ingen skrivare hemma så jag var tvungen att gå till biblioteket och skriva ut det här. Och av någon anledning så skrivs ju de här ut bakom disken där hon står, va? Hon bibliotekarien. Så hon får liksom räcka mig de här och tror väl att jag är någon slags, vet inte, någon smed av något slag. Och jag bara, jag ska ha dem till pepparkakor. Ja, det blir kul. Och hon bara, ja, det var ju ovanligt. Och jag bara, ja, jag är ovanlig. Och sen gick jag. True story. Men nu sätter vi igång tycker jag. Vi behöver ju kavla ut lite pepparkaksdeg. Jag är lat, jag köpte den färdig. Så att jag tycker vi börjar med de här lite enklare. Så går vi vidare sedan på den ultimata pepparkakskniven. Ja, det här kommer bli så jäkla bra. Vi börjar med en vanlig, en enkel deg helt enkelt. Ugnen är på, allting är förberett. Okej, jag tror att det skulle vara en stor fast deg. Men det här är ju liksom block typ. Det är ju bara... jäklar. Det är ju bara bra. För mig, om jag lyckas få loss en sån här. Så vi tar den till att börja med. Jag ser det snör, jag ser det snör. Det var väl roligt. Jag ser det snör, jag ser det snör. Det var väl roligt. Hurri. Den fastnar ju. Vad är det för Lidl-kavel? Då provar vi med karambiten då. Den passar ju alldeles perfekt här. Jag ser det snör. Spännande. Det här kanske kommer ta en stund. Så vi kanske snabbspolar här. Jag vet inte. Jag kan ju bara grovgöra det nu liksom. Det här kommer bli så fruktansvärt bra. Plockar vi bort det va? För att försöka få en fin rundning på det hela då va? Änna. Nej, nu blir det inte ens vasst där framme. Man ska ju kunna skära folk med den här pepparkakan, tänker jag. Om det är någon som är elak. Dun. Vackert. Bra. Ja, ska vi lägga den på plåten. Stekspade. Doppa lite mjöl. Nej, det här kommer inte bli bra. Jo, det kommer. Ha! Där har vi den då. Den duger. Bra. Då kör vi handsmän-knifen. Så lite mjöl igen. Jag är grymt taggad på M9. Det ska bli riktigt intressant faktiskt. Ja, toppen. Nej, vi får la knåda ihop den här en gång till då. Jag måste ha mer mjöl. Det är där problemet är. Mjöl. Nu håller du ihop. Fattar du det? Tror jag mjöl kan förstöra det där? Nej då. Lita på mig vet du. Jag var fältkock på andra världskriget. Ja, ska vi se. Nej, för lite. Skit. Du får inte göra den för smal för att då bränns det sen. Ja, det kanske du har rätt i. Men nu är det så att jag var fältkock under andra världskriget, som sagt. Så
Så jag tror jag vet lite mer vad jag snackar om. Ja, men vi börjar skära ut den här då. Så att vi kanske klipper tills jag är färdig med det också. Okej. Okay. Där blev ju katastrof, precis som jag tänkte. Okej, okay. The moment of tråd. Let's see. Så. Nu kör vi in de här i ugnen. Och under tiden, de ska vara inne typ 7-10 minuter eller någonting. Och under tiden så försöker vi oss på M9. Häng på! Let's go! Så där då, M9 ska vi se om vi kan göra medan den är inne i ugnen. Eller de är inne i ugnen där. Det kritiska här är ju då att det är två olika delar som ska göras. För att den här kommer ju liksom träs i här. Och då är det viktigt att det passar så här. För annars kommer det inte funka med handtaget sen heller. Så att ja, det blir intressant. Vi får kavla ut lite deg här. Jag ska försöka vara lite lättare nu på handen så att jag inte förstör den. Going slow. Slow. Det är lugnt om inte hela botten kommer med här. Det kommer inte spela så stor roll. Eller så gör du så här, förlåt. Smart! Jag har en smart flickvän, det har inte du. Okej, då skär vi lite. Okej, det börjar bra i alla fall, det är skönt. So far so good, måste jag säga. Svinbra. Nu jävlar är de färdiga. De är två. Åh jäklar, vad fula men ändå fina. Så här blev de. Lite svarta, men det var som jag misstänkte att de skulle svälla. Men det gör inte så mycket kanske. Nu fortsätter vi med the ultimate CSGO peppercock knife. Nu fortsätter vi med mitt mästerverk. Men jag tror vi kör på detta. Ska vi bara göra den lilla delen där då så är vi nöjda sen. Den här kommer bli svår. Känn ingen sorg för mig. Jonteborg. Känn ingen sorg för mig, Jonteborg. Just den här delen är superviktig att den blir bra. Nu måste vi göra en tydlig urgröpning i mitten här. Jag tror jag kör på den här tryckgrejen för att röra sig inte så mycket. Vad tror ni om detta då? Det här måste väl funka. Spänningen är olidlig kan jag säga. Så länge kan man ju snurra lite på sin pepparkakskarambi. Har ni en sån? Nej, just det. Vill ni ha en sån? Ja, vi gör det. Nu vet ni hur man gör. Den här var lite cool faktiskt. Den ska hänga upp i julgranen. Den går inte sönder eller? Det är ett bra tecken. Bra kvalitet. Äkta Dorsch-stil. Så handsmännen. Men det var inte fade direkt. Jo, det ser du väl här. Här är det bränt. Och så blir ljusare. Har du ingen fade? Hallå. Och så karambit fade, min favorit. Den också. Mörkare, så blir den ljusare och ljusare. Se hur många varv jag kan göra. Inga problem. Jag är knivmästaren, kan man säga. Nej, det sväller ju som fan ju! Okej, the moment of truth. Jag trodde att den här skulle bli bäst. Den här kommer bli sämst. Så vidare inte denna nu krymper under tiden den svalnar, så är det här kört. Ja, men eftersom den här svalnar lite så kan jag passa på att berätta lite mer om den här Zenfone 4 som ni har kollat på genom hela den här videon. Förutom den linsen ni tittar igenom nu så finns det även en till på baksidan som är, ja, det som vi YouTubers kallar för fish eye, det vill säga vidvinkelobjektiv. 120 grader, vilket gör att man får med sjukt mycket om man till exempel kanske ska vlogga eller göra någonting annat smart. Nu kör inte jag på den här just, för att det behövs inte här. Nu börjar det här stena lite. Vad gött. Det kanske finns hopp, jag vet inte faktiskt. Vad tror ni? Kommentera redan nu. Kommer det funka eller kommer det inte fungera? Vi gör ett litet test till att börja med. Se om den här går igenom. Där. Ja, lite våld. Så löste det sig. Okej, så vi ser om den går igenom här då. Det var så nära. No! Det är sån här som gör att man funderar på varför man lever, faktiskt. Där ja, helt som en nötkärna. Om vi håller riktigt stilla så har vi till en thumbnail. Kolla nu folket, här så är jag med en thumbnail.
Fast i verkligheten så, ja, då ser det ut så. Skitsamma, vi har i alla fall en schysst karambit som man kan snurra. Man kan snurra med den helt enkelt, ni förstår min poäng va? Nu tycker jag vi rundar av den här videon i alla fall. Jag hoppas att ni tyckte den var rolig. Gjorde ni det får ni gärna tumma upp den här videon. Se till nu att kolla in Asus Zenfone 4, det kan vara en bra present till någon annan också. Eller julklapp heter. Då syns vi helt enkelt nästa video. Men tills dess så får ni ju som vanligt ha det så sjukt bra.